Ja, fantastiskt, kära vänner. Här sitter vi. Ja. Här sitter vi bland ballonger och jordbävningar. Ja, det kan man ju säga alltså. Mm. Ja, det händer lite. Något. Fast det är snudd som man blir förvånad. Snudd på att man blir förvånad. Alltså, det händer så konstiga saker, tycker inte det? Det händer skumma saker, ja. Märkliga. Det är övertydligt nästan. Lite sandlådnivå emellanåt. Emellanåt, ja. Absolut. Det måste man säga faktiskt. Ja, hur som helst, vi skriver den 6 februari 2023. Och det är en ny vecka. Vad tror du om den veckan? Jag tror det är lugnt och fint. Ja, jag vet inte. Nej, men det är ju möjligt att det kommer hända lite grann. Kanske mer än förra veckan. Men vi vet inte. Hur som helst, ny vecka. Mm. Nu är det dags för ett måndagsnys. Ja. Som vanligt. Det är största av tack. Absolut. För det ni gör. Att ni är med i det här. Det är en fantastisk stämning. Ja, aha. Det är det. Ja. Det är stor utveckling. Mm. Hurra, skjut och blås. Spontan applåd. Mm. Det måste man ju säga. Mm. Vad har vi gjort något gång i sista dagarna? Oh, men det kan vi inte tala om. Det är hemligt. Ja, det är skithemligt. Fan, en del av det är olagligt till och med. Det är inte... Ja. Aha. Jag tror själva min blotta existens är olaglig ibland. Jag tror inte det är så. Nej, vad har vi gjort? Vi har ju vi har umgått. Mm. Pratat. Och du har haft... Och framtiden. Jaha. Ja. Vi tror att folkbildning är vägen liksom. Ja. Vi tror faktiskt inte det finns någon annan. Nej. Nej. Inte som är framkomlig som i alla fall. Nej. Spännande. Både ja och nej. Tankar i dalen. Tankar i dalen är spännande, är det. Jävla dalgångar, de där älvdalarna. Sådär alltså. De verkar sitta ihop mycket saker. Faktiskt. Verkar vara viktigt det där alltså. Hyfsat så, om du tittar på svensk historia, definitivt alltså. Mm. Definitivt. Ja, det är mycket som är konstigt nu. Och många tycker det är lite jobbigt, tror jag. Ja, det tror jag. Alla är inte så supernöjda. Nej. Trollfarmen hörde jag, eller tittade jag på i morse nu här, eller för en stund sedan. Mm. Och de verkar inte så där skitnöjda. Nej, det är inte lugnt i trollskogen alltså. Tråkigt för dem. Ja. Ja, otur för dem alltså. Otur som fan. Ja, ibland är det ju så. Ja, och det är ju som sagt, Ukraina skulle ju ha lite med saken att göra, sa vi från början, och det verkar ju bli lite grann så här nu. Vi ser ju i alla fall, och nu i Dagens Nyheter idag så skriver man att Wagner-soldater jämförs med zombies som kliver på lik, noga räknat, eller över lik kanske snarare, jag vet inte, de kliver på liken. Och ja, i de här sammanhangen så verkar det ju mest som man rekryterar ur fängelser, och man tar dissidenter och de kör man fram i fronten först och otränad. Och Jenny Norberg skrev någon artikel där i Svenska Dagbladet idag. Det var väl ingen... Jenny Norberg är nästan lite synd. Ja, det är lite synd. Men pilotta. Hon har ju bäddat själv, antar jag. Så ja, men lite pilutta så alltså. Precis. Men precis. Lite mer känsla. Det kan inte vara kul. Nej, det kan inte vara roligt. Alltså, och man får ju intrycket att det här främst går ut på att eliminera legoknäckta då, eller säga på någon form av avnazifiera någon typ av verksamhet. Och i andra hand tycks det gå ut på att avrusta och desarmera på något vis. Alltså. Mm. Ja, alltså bilden som jag tycker man har börjat få klar för sig nu när de hållit på ett år där borta i Ukraina snart. Mm. Men det skickas dit en jävla massa vapen och det förstörs. Alltihop, ja. Konstigt. Och, ja, men, hade men, liksom, inte, men grejen är att... De går inte att använda, de behöver ju bara mer och mer. Och grejen är att, det kan tyckas konstigt, men samtidigt jag tycker det är jävligt bra. Ja, och legoknäktarna verkar få slasa stanna på mot på varandra. Plats, ja, det verkar gå sådär. De verkar få stanna på plats. Det verkar vara liksom ett kombinationssyfte, lite grann som någon form av planerad...
kirurgisk operation. Det, har nog inte, ja. Det händer nog inte helt utan att någon har tänkt innan. Och grejen är väl också så om, vi nu har ett stort problem med legosoldater. Det finns en jävla massa legosoldater i världen. Alltså människor som tar betalt för att utkämpa väpnade konflikter. Ja, det är att döda andra människor. Ja, visst. Och det kanske inte vi vill ha. Och sådana människor, jag menar, hur fan ska du någonsin kunna få dem anpassade till ett samhälle där det inte går runt och krigar en massa mycket? Men jag har inte sagt det. Jag är inte helt övertygad. Nej, jag vet inte hur det ska gå till. Liksom. Och då får man ge dem chansen då liksom. Och, men ja, det här är ett sätt som, jag tänker inte man ska ta livet av folk sådär, men samtidigt om jag menar sju, ja. Ibland finns det inga alternativ. Men jag kommer ta livet av folk mot betalning. Jaha, men då så. Ja, men då så. Då får vi ta livet av dig före, så det blir enklast så. Det blir ju så här också. Om de är okej med det. Så ja, fint, jag fick 10 spänn. Nu är du död. Mm. Vad ska de säga? Nej, jag vet inte om man kan klaga så mycket. Nej, de mäts efter sin egen moral naturligtvis. Alltså, vad fan. Ja, men. Ja, det är ju så. De rättigheter du tar. Men vet du vad då? Andra. I ett tal på lördagen sa Ukrainas president Zelensky att situationen blir allt tuffare vid fronten i Donbass, där ryska styrkor långsamt erövrar ny mark. Soldaterna omringar staden Bachmut och försöker inta Vole där. Inkräktaren sätter in mer och mer styrkor för att bryta ner vårt försvar, sa han enligt Reuters. Den ryska kontraktsarmén Wagnergruppen har länge rapporterats gå i bräschen, lustigt nog alltså. Legoknäktarna verkar få gå först liksom på något vis i striderna runt Bachmut. Men när BBC nyligen pratade med ukrainska soldater vid fronten hävdade de att ryska militärens soldater börjar få en mer framträdande roll. Ja, men det verkar vara slut på legoknäktarna. Ja, exakt så va. De har tagit slut helt enkelt. Och det var ju lite av poängen. Ja, är det därför de minskar eldinsatserna med indirekt eld? Kan det vara det? Skulle kunna spela. Jag vet inte. Styrkorna sägs vara välutrustade. De attackerar ukrainska transportvägar för logistik mer effektivt. Samt gömmer och sprider ut sina ammunitionslager bättre än tidigare. Dessutom verkar ryskt artilleri, stridsflyg och infanteri samarbeta allt mer effektivt. Vilka jävla typer? Va? Ja, helt, ja. Nej men. Ja, jävla oschysst gjort. Ja, det tycker jag. Ja, det tycker jag. Ja, svinerier så, det, alltså. Så dumt alltså. Ja. Det är väldigt svårt för oss nu. Vi förstår att Ryssland lär sig varje dag och ändrar sin strategi. Och jag tror vi måste lära oss snabbare, säger Dmytro Podvarchensky som leder en spaningsenhet i det brittiska public service. Nej, men helvete, men vad dumt liksom, vad fan. Till det brittiska public service. Ja, men titta vad konstigt. Men Wagnergruppen är kvar i området. Utländska eller ukrainska soldater som CNN har pratat med vittnar om hur det är att strida mot kontraktsarmén, vars taktik på att först skicka fram en grupp soldater som mestadels består av rekryterade ryska fångar. De tömmer fängelserna och skickar dit dem alltså. Vilka jävla svin alltså. Jaha. Ja. Jag vet inte. Jo, det gör du. Ja, det kan jag göra. Därefter rycker en andra grupp soldater fram för att ta ytterligare 30 meter. På det här sättet är det kontraktsarmén steg för steg ny mark, medan den ena efter den andra soldaten stupar. Ja, så tråkigt för dem helt enkelt. Ja. De kanske skulle ge ett fan i att göra vad de men gjorde. Men det ingår väl liksom i arbetsriskerna, eller? Ja, sådär alltså. Ja. Annars får de för fan gå till facket och klaga. Ja, men sådana grejer alltså. När den första vågen soldater är utmattade eller stupar, på att skicka Wagnergruppen fram mer erfarna soldater, ofta från flankerna i ett försök att ta över ukrainska positioner. Och man drar sig här till minnes då en ändlös eldstrid när ukrainarna attackerades med en flod av Wagnersoldater. Ja, vi stred cirka 10 timmar i rad och det var inte bara i vågor, det var oavbrutet, det var som de inte slutade att komma, sa han. Han liknar striderna mot Wagnersoldaterna som en zombiefilm. De kliver på sina vänners lik, går på dem, ser den ukrainska soldaten och fortsätter. Ja, vad fan ska de annars göra om de ligger framför inte egon, och gått och dött? Ja, är inte de egennytt? Göra med som krigar för pengar. Det kan man väl. Skulle man begära då att de var lojala, eller några andra drivkrafter här? De har ju pröjs. Ja, visst. Ja, det vill bara hålla käften och knalla, antar jag. Ja, absolut. Ja, det ingår konstigt, alltså. Arbetsbeskrivningen liksom. Ja. Det kan jag inte tänka mig annat. I en ukrainsk underrättelserapport som CNN har tagit del av står att artilleriet gör det möjligt för Wagnersoldaterna att driva
gräva skyddsgropar och befästa sina positioner. Överstelöjtnant Passing. Det var han alltså. Okay, fan. Lärare i militärstrategi vid Försvarshögskolan säger att det finns uppgifter om att Wagnergruppens soldater används som stormtrupper. När de stupar fyller kontraktsarmén successivt på med nya soldater. Först ett rekryterade fångar in och rekryterade fångar och sen vanliga rekryter då. När de har tröttats ut går veteranerna som har tillhört kontraktsarmén längst och har bäst utrustning in. Alltså, så de reguljära är kanske inte ens inne. Det är fortfarande så att säga hyrknäktande. Det ska ner till sista man. Ja, men grejen är också liksom, tycker han det är något konstigt? Är det konstigt att de gör på det här sättet? Jag vet inte. Jag tycker det är konstigt att Passikiv inte tycker det. Att Passikiv det här är liksom, verkar tycka att det är konstigt. Att det här är ett standardvarn. Det tycker jag är konstigt att han inte säger det. Ja. Det verkar konstigt. Mm. Ja. Jag menar, om du tar den svenska armén då, eller vi kan ju ta spjutspetsen i det svenska försvaret, vi kan ta stridsflygarna. Hur tycker du det känns med deras offervilja egentligen, så här mellan skål och vägg? Ja, den känns pensionsmässig. Det känns som att man gått i pension kanske. Ja. Precis, alltså en avtalspension bara. Ja, men det kan man tänka sig. Ja. Det är ju konstigt alltså. Faktiskt då. Ja, kontraktsarmén sägs ha lidit stora förluster kring Bachmut och den ryska militären ska nu ha satt in sina bästa soldater i form av luftlandsättningstrupper och marininfanteri. Men Wagner-soldaterna skickas fortfarande fram i det första ledet. Alltså, Passikivs uppfattning är att kontraktsarmén använder sina soldater som förbrukningsvara på ett sätt som de andra ryska förbanden inte gör. Kanske det är det det handlar om då alltså. Kvarstanna på platsen helt enkelt. De där behöver man inte i civilsamhället. De fyller en rätt så liten funktion där alltså. Ja. Folk med den typen av idéer att man dödar andra för pengar. Mm. På det viset alltså. Mm. Men nu när Wagnergruppen gör så stora förluster visar det sig att den inte håller i längden alltså. Men om man inte har förråda människor då som man bara kan kasta in då. De ukrainska soldaterna berättelser om hur Wagnersoldaterna beter sig på slagfältet stöds av uppgifter i sociala medier och i tidningsartiklar. Ja, men då är det ju sant. Ja, men det måste du ju vara. Ja. Är det både sociala medier och tidningsartiklar? Ja, absolut. Då är det absolut sant. Alltså. Men du är ju fan dubbelcheckad, va? Det är det där jag är konstigt alltså. Ja, det sägs att det första som rekryter får se filmklipp och avrättningar av Wagnersoldater som backar tillbaka från fronten. Motivationen för att gå framåt är större än att backa. Jaha, eftersom backa är likställt med en säker död, säger Joakim Paasikivi. Är det här någon form av konstigt för honom då, eller? Jag vet inte. Man får ju det intrycket att han verkar tycka. Jag hörde att Shoigu hade också ett eget sånt här nu också. Som heter Patriot. Ja, men eller hur? Samtidigt som Hans då får order om att åka upp till Göteborg och sätta upp Patriotsystemet där på skydda. Och det är ingen övning. Vi kommer till det. Precis alltså. Men det verkar man inte kunna veta det här alltså. Och om det är så här eller inte, påpekar Paasikivi då. Det verkar inte helt orimligt med tanke på hur soldaterna går framåt. Det är inte heller lätt att veta då om de är drogade eller inte. Men det är inte otroligt, säger Paasikivi då. För stora delar av andra krig har förs på centralstimulerande medel. Kan man väl säga. Jag kommer ihåg liksom när arabiska prinsar torskade med tiotusentals tjackpiller nere i nervositetskriget till exempel. Va? Och jag menar, herregud, att de går på centralstimulerande. De har fan gjort det redan. Fan, vikingarna sägs ju ha mördat i sig mjöd och flugsvamp för att bli bärsarka liksom. Ja, men sådär. Ja, hur sant det kan man ju. Och sen har vi då den här jordbävningen där alltså. Mm. Den är ju konstig alltså. Och man kan ju säga att den kommer jävligt lägligt i tiden. Jag säger inget annat än att jordbävningar, det är naturliga för det, sånt shit happens, va? Så är det. Men den här kommer precis där den gör, när den kommer, det är udda. Det är bara en fråga om, finns det ens teknik som vi kan skapa sånt själva? Ja. Finns den tekniken eller inte? Ja, turkiska parlamentet ställer in arbetet i en vecka på grund av jordbävningen. Mm. Ja, undrar om det händer något annat den veckan.
Det är ju denna vecka. Ja, jag vet inte. Sergej Shoigu höll förhandlingar med Turkiets försvarsminister och uttrycker uppriktiga kondolenser i samband med de många offren för jordbävningen. Shoigu som hade sån där bemanningsföretag. Han hade sitt eget patriotsystem. Sitt eget patriotiska manpower där. Det ryska patriotsystemet. Mm, jag vet inte. Ja, det är och så har det blivit en till då. Ja, jordbävning också. En andra där också. Ja, det kommer en till. Ja. Det är ju heller inget alltså efterskalv och sånt. Fine alltså. Ja, första kanadenska leopardvagnen för Ukraina anländer då. Aha. Ja. Är det den här Leopard 1 till och med kanske? Jag är riktigt 70-talare. Ja, inga. Jag var inte så bra på stridsvagnar som du är. Så kan vi säga. Nej, det är ju ingen så här flott sån där Abrams med turbin i alla fall. Det kan man ju säga. Eller om det. Jag hörde talas om någon svensk jävel med fast kanontorn. Ja, och eldrör. Inget kanontorn. Som inte skulle användas i strid för då kunde den bli svårsåld. Aj jävlar, men det var Abrams det som inte skulle använda sig. Ja, så var det ju fan Abrams det. Men liksom, men sluta nu för helvete. Vi har en ny stridsvagn här, men vi kan inte demonstrera den, för då köper ni den inte. Fint, ja men då tar vi 12 osedda. Ja. Ja, det där är ju liksom, ja, som det är helt enkelt. Jag vet inte, de här små pluttandet, vi taggar ner det lite grann. Vi kan prata lite om Otto däremot, för det är lite kul. Ja, alltså, Otto Drakenberg. Otto Drakenberg är ju, ja, vi har haft en del med honom att göra sådär. Mm. Och det verkar som att Otto har gjort massa dumma saker en gång i tiden faktiskt. Så det hade jag nästan en aning om att det var så, skulle man kunna säga också. Men Otto i alla fall, han kommer från en familj då, som inte till någon ringa omfattning i alla fall har kopplingar till Svea Livgard, kan man börja säga också sådär. Ja, och Otto är ju i fäktförbundet, va, och det är en massa saker med det här och seglar och såna här grejer. Och man säger så här, han har en egen vikesida faktiskt. Alltså, det har han också. Lite av hans karriär stod. Ja, stod det mycket om HBQT LMR där också? Inte mycket, men lite grann. Alltså, jag har tungt dra in det då kanske. Ja, det här, vänta, nu har jag blandat ihop. Otto vill i alla fall nu på Internationella Fäktförbundets möte då vill han hålla ett anförande om HBQT-historier och såna här grejer. Och det där och man vill från andra länders håll inte höra på det där jävla svamlet. Typ alltså. Saudiarabien. Ja, och sånt där. Alltså, de tycker att det där är helt jävla muppigt. Ja. Men Otto har tydligen... han har det. Han tycker inte det är lika möppigt. Nej, han tycker det är så bra nu. Han har valt i alla fall att tycka att det är bra. Så kan man säga. Han kanske tycker något annat är sämre, helt enkelt. Ja. Och så vill han diskutera att Saudiarabien är i krig också. Sådär. Och det här med att lägga några fäkttävlingar i Saudiarabien strid mot IOKs stadgar, hävdar Otto där. Och det finns ju möjligtvis en del andra stadgar som Otto själv har brutit mot i några sammanhang. Det kan man tänka sig. Och det kan möjligtvis komma att visa sig med tiden här. Det skulle förklara mycket av varför han gör som varför han gör som han gör, precis. Man kan väl säga att det är det enda sättet att få ihop. Men det där är ju seriösa grejer. Alltså, för ordförande i IOKs etiska nämnd, sånt här, det är så här som Otto stöder sig på, det är ingen mindre än FNs förre generalsekreterare Ban Ki-moon, alltså, eller Welcome Mr. Chance, det är ju till och som Inga-Britt Ahlenius skrev en bok om, va? Och det var liksom korruptionen inkarnerad. Ja, men det är ju till och med bättre än Hertzler liksom. Ja. Eller Hirschfeldt eller? Ja, inte bättre än Hirschfeldt. Nej, inte bättre än, okej. Nej, Johan Hirschfeldt är fan Hirschfeldt, ett original alltså. Det är one of a kind. Ja, alltså. På planeten helt enkelt. Mm. Ja. Det får man säga alltså. Det kan nog fan vara så. Ja. Och att hindra en delegat från att uttrycka sin mening i ett ärende som står på dagordningen anser jag ett brott mot den olympiska rörelsens grundläggande regler om good governance, säger den här Palmström, tidigare vice ordförande i Sveriges olympiska kommitté. Ja, jag vet inte. Kanske är det så att svenska idrottsrörelsen på något vis kommer in i det här också. Med på sina kanske lite för höga moraliska hästar i förhållande till verkligheten. Ja, precis. Alltså den karaktärsmässiga dispositionen kanske kommer visa sig lämna lite i övrigt önskan. Det har inte alltid varit good sportsmanship, om man säger så. Nej.
På deras sätt, jo. Ja, för, ja visst fan. Det blir ju till sist och syvende bara. Ja, det är ju vad man tycker är bra. Liksom. Mm, exakt, ja. Och så är det ju. Ja. Ja. Ja, men det är svenskt som allt annat. Det i är de här jävligt svenskt. Så kan man säga. Alltså. Ja. HBTQ, alltså. Stackars, alltså. Det heter QT, va? Jag vet inte. Jag orkar inte ens. Queer och trans, tror jag. Jag vet inte heller. Nej, och det är inte bara det att jag inte vet. Så anledningen till att jag inte vet är att jag bryr mig fan inte allt för jävla mycket, helt enkelt. Det där är... Jag skiter väl i folks sexuella jävla läggning så länge alla inblandade är med på det. Ja, men och de så. Är inte underåriga. Mm. Enda gången i... En annan människas sexuella läggning är intressant för mig. Det är om jag funderar på vad man kan ha sex med då. Funderar jag inte på det så skiter jag fullständigt i deras jävla sexuella läggningar. Så men vadå? Man måste ju få liksom leva ut den sådär. Ja visst. Fan, ja. Det får de väl göra om de vill. Alla ska titta på dem också. De ska uppmärksamma. Det är just detta, ja. Det är den här se jävla mig, uppmärksamhetstörsten liksom. Inte Jonas Gardell är lite åt hållet, va? Nej, inte så mycket tycker jag inte. Nej. Men tyckte man såg det nästan på en gång faktiskt. Ja. Och tyckte att, fattar de inte att det här är som det är? Nej, jag vet inte vad som jag vet inte heller. Alltså, eller det vet jag väl, men jag vet vad jag ska säga, men det verkar fan inte sån bit. Du, den här börjar ju du älta om alltså. Jag aldrig. Jo, den här träffar gammalt mord. Utredning där med DNA och preskriberas ändå. Ja. Mm. Jag tror det handlar om rättssystemet. Det är, ja, absolut. Man kan väl, alltså, den enklaste frågan blir, ska mord verkligen kunna preskriberas? Ja, nu var det ju på ålder här gjorde det. Ja, hon var ju tydligen, den misstänkte jag var ju mindreårig då, 17 tydligen var när det inträffade. Så hon skulle vara 35 i år då. Mm. Och, nej, jag för min personliga del tycker inte att det ska vara några preskriptionstider på... Nej, det verkar dumt på, alltså. Absolut inte på mord och sånt alltså. Nej, det tycker jag var också konstigt, ja. Men sen, det är inte bara... Visst, det handlar om svenska rättssystemet, men det handlar också om att visa om att tekniken går framåt och grejer och här. Jo, men det här Nationellt Forensiskt Centrum, de har ju sådana här slask också. Ja, det är också. Ja. Och sen har de som är egna små register på sidan som inte var... Och sen är de så otroligt jävla underbemannade. Och här är det en flaskhals utan dess like. Det har vi haft i ett par veckor nu artiklar om att det är brister. Det är en flaskhals. Det kanske är planerat så. Nej. Det är naturligtvis inte det. Det är ingen, det är aldrig någonting som har planerats i det här landet, utan här har det gått på lösa boliner bara hela tiden. Men alltid har gått på lösa boliner. Absolut. Ja. Från det bottniska handelstvånget och framåt så har det bara varit lösa boliner. Ja, de slösar hänsynslöst med soldaternas liv, säger man i Svenska Dagbladet. Ja, men det är ju inte soldater. Nej, det är ju det som är problemet där. Det är ju legoknäckta. De har ju liksom ingen, så att säga, ingen rättskapacitet i de här sammanhangen. De är liksom lovligt byte för alla. Liksom. Det gör ingenting om man skjuter dem i ryggen eller whatsoever. Nej, de är där för att tjäna pengar. Så då, Har de sagt det så får de väl stå för det då. Mm. Och sköter de sig inte så skjuter man av dem själv. Liksom. Det spelar väl ingen roll. Ganska eller? Hårda anställningsvillkor på det jobbet. Ja, men det är ju lite så här, inte så svenskt så. Alltså. Nej, inte mycket MBL-förhandlingar. Eller också det jävligt svenskt. Ja, precis alltså. Precis, ja. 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 Och jag vet inte, det här är ju ganska tydligt skulle jag säga. Och ja, någonstans så tycker jag nog att det faktiskt känns ju inte riktigt som... Det känns inte som upptakten till tredje världskriget. Nej, det gör det fan inte. De har slösat hänsynslöst med soldaters liv och efterhand förstärks av den privata säkerhetsfirman Patriot som ägs av försvarsminister Sergej Shoigu själv. Ja, det är ganska märkligt att till och med försvarsminister har ett privat förband, säger Peter Lidén på Försvarshögskolan. Du, den där samlingen analytiker på Försvarshögskolan alltså. Man undrar vad fan de får lön för. Jag kan ta det jobbet. Om det är allt som krävs liksom, så är inga kymmer. Ja, men det borde väl kunna ge sig. Ja. Det borde ju gå mer klart än det där i alla fall. Men det hade ju varit höjden av ironi om jag skulle bli militäranställd. Ja. Andra sidan verkligheten, Rolls Royce satsning på mikroreaktor för rymdfarkoster. Tänkte
Ja, man förstår ju att det är mikroreaktor. Man skickar ut ett jävla Barsebäck ut i rymden och det ter sig. Men det verkar tungt alltså. Ja, det gör det. Så det måste finnas mindre. Det måste vara mindre liksom. De måste krympa. Ja. Men det är ju bra att de har kommit på det nu då. Ja, men jag menar efter det. 70 år med att det är med atomkraft liksom. Vad fan, vi kan göra sådana här görsmål. Skicka upp i rymden. De har aldrig gjort det förr. Ja, jag vet inte. Nej, det gör vi faktiskt inte. Vi vet inte, men vi har aningar. Ja, precis, det har vi. Ju. Och sen får ju helt enkelt tiden utvisa om de är helt off eller om de är på. Finansinspektionen drabbat av avsiktlig belastningsattack också. Och ja, något placerat och säger att det här är systemunderhåll, men det är det inte ju alltså. Ja, och under förmiddagen så uppgav man då att det handlar om någon form av störningar och då kunde de slå fast att det handlar om ett cyberangrepp vid lunch då här. Det är ju konstigt. Jag tror det är de stygga turkarna. Ja, det tror jag också. Alltså. De har ju ändå hotat oss med cyberattacker. Så, ja, just det. Var det de? Det var ju turkarna. Det var just det. Så som gick här. Någon hackergrupp. Men de var ju ideologiskt drivna amatörer var det någon expert som tyckte så det var inte så mycket att bry sig om. Ja, jag kommer inte ihåg vad de hette. Alltså. Ja, det här med elnäten och diesel, energipriser och allting alltså. Det här med energi. Ja, vad? Från kärnkraft. Ja, men överlag bara liksom. Allt från kärnkraft till priser och elmarknader. Jag hoppas att det blir bra för den svenska befolkningen. Även det gick inte riktigt sådär med 17 spänn. Nej, det räcker inte. Men vinstmiljarderna går till ägarna istället för elnäten alltså. Är det någon som är förvånad eller? Bolaget till för att generera vinst till sina ägare. Är det skitsvårt att begripa? Flera elnätsjättar har skickat stora delar av sin vinst till ägarbolagen istället för att investera i de svenska elnäten, skriver Dagens Nyheter. Ja, det är därför de äger bolag. För att tjäna pengar på då. Tror du? Ja, det gör jag faktiskt. Så dum är jag. Ja. Tyskägda E.ON har de senaste 10 åren fört upp 3/4 av sin vinst, 26 miljarder kronor, till ägarbolaget enligt tidningen. Men vilka svinerier. Men det är ju också, om det är 3/4, vad stod det, 26 miljoner, 3/4, det är lite drygt 8 miljarder då, 1/4. Då finns det 8 miljarder kvar då. Men jag vet inte, jag tror vinsten är större, jag tror att det är 3/4 av sin vinst. Jag tog de bara 3/4 av vinsten. Jag tycker folk ska vara tacksamma. Jag tror, ungefär som bankerna. Men jag tror att det här är uppförd. Jag tror vinsten är större. Alltså. Jag tror jag med. Sådär, så att det är ju ekonomisk matematik. Det kan de ju räkna. Ja, precis, hur fan de vill. Ja, så har jag haft lite konferens. Konferens för köksbordet. Ja, precis. Martin Stensson var här så här på. Det var mycket trevligt. Ja. Det var bra. Det kom fram mycket bra här nu. Det kan nog komma saker ur det vad det lider. Optik för Scarevent då. Ja. Försvaret genomför beredskapsoperation på västkusten. En luftvärnsriskgrupp från luftvärnsregementet LV6 i Halmstad. Ja, de fick en oanmäld order om att ta sig till Göteborg och där sätta upp det nyinköpta luftvärnssystemet Patriot för att skydda bland annat Göteborgs hamn. Alltså. Det är alltså inte Rysslands försvarsministers bemanningsföretag som de ska, utan det är det amerikanska. Det vet inte jag. Alltså. Alltså, det börjar bli svårt att hålla ihop det. Patrioter, alltså, ja. Jag vet inte. Men konst i alla fall. Alltså. Ja, hur som helst, Therese Fagerstedt, hon är presschef på Försvarsmakten, vet du vad hon säger? Det är inte en övning. Shit, det är skarpt. Shit. Skarpt läge. Skarpt läge. Okej. Men man blir ju lite förvånad också. Ja. För nu har vi fått höra jättelänge att ryssarna har Sirkon heter de, missiler. Ja. Som inte går att försvara sig. Frasse lägger in en bra här. Fantastisk track record säger han så här. Missade skjuta ner en skudd där i Irak då. Ja. Ja, måste det vara. Ja, man lyckades skjuta ner 2 egna plan istället. Så här. Ja. Systemet har ursprung från 76 då jag gick i gymnasiet. Nu är jag pensionär. Ja, vad finns det? Hållbar finns det? Teknologi. Ja. Det var gedigna frylar de höll. Ja, det är bara Frasse som säger tycker han är ung fortfarande här. Alltså. Ja, men jag tycker skuddmissilerna också.
Ja, fast Julius frasar lite rätt på den där ändå. Så det verkar inte, ja, lite jag ger han ganska mycket rätt på det. För jag tror det var han McGregor som var inne på det där och berättade om patriotsystemets framgångar i Irakkriget. Ja, de var ju så där tydligen. Ja, men de var väl lite sådär, va? Vad jag förstod. Ja. Och jag förmodar att om inte det han sa stämde så hade han någons... Sagt till. Ja, men verkligen tagit upp och det. Ja. Så. Jaha, och USA tycks i någon omfattning börja medge då att Russiagate var lite påhittat alltså. Hålla på tisdag. Ja, det är konstigt alltså. När det liksom fan är påvisat i det juridiska systemet nu via Durham och sådär. Att det kommer ifrån Clinton och... Ja. Då är det fan hög tid att börja... Ja, men lite så. Sådär alltså. Ja. Och de måste börja nu om svenskarna ska fatta det innan året till slut. Ja. Ja. Det kommer inte. Ja, det där är speciellt. Mycket. Och Göran Perssons bank alltså slår rekord i fräckhet av allting alltså. Oj. Vad ska vi säga alltså? Det är, ja, de är väldigt stolta av banken i alla fall alltså. Jag vet inte exakt om det här är så där bra alltså. Alltså det är lite lustigt ändå så här, för det, den här artikeln där det står då krisvintern Sverige förlorar eller något sånt där liksom och sånt där. Samtidigt så fick vi nu i veckan som gick då höra då hur jävla bra det går för de svenska bankerna. Och till och med Göran Perssons bankchef där gick ut och sa folk ska vara glada när det går bra för bankerna. Det är jävla otacksamt att inte vara glad för något. Och sen kommer det. Och samtidigt som man läser detta om att det går så jävla bra för de svenska bankerna, så har jag läst internationell media att den mer globala finansmarknaden med banker och sånt, de förbereder att sparka tiotusentals människor. Jag vet inte. Jo, det gör du. Ja, kanske det, kanske. Du har dina aningar i alla fall. Ja, men du, du vet vad du anar. Ja, det vet jag. Ja, det vet jag. Det är så är det. Men ja, det är konstigt det där med pengarna och i bankerna. Och som sagt, hör ni ljudet från medborgarnas applåder inte? Ja, vad kan det bero på? Brist på tacksamhet kanske? Ja, ja det är väl så. Ja. Att Swedbank i den värsta krisen i mannaminne passat på att klämma åt sina kunder lite extra är nämligen något som alla borde glädjas åt enligt Jens Henriksson. Och han var säkert skitnöjd när han fick säga det. Han tyckte säkert det var typ det bästa. Jag tror att hela det politiska systemet ser att det är bra att vi har lönsamma banker, säger Henriksson till Dagens Industri, och säger samtidigt alltså att det finns inga politiker som inte förstår vilken hand som föder dem. Så är det. Jag tror det är färdigsnackat där. Det blir ju kontentan av det liksom. Jag tror det va? Ja, tycker jag. Så där är det ju lite... Till och med vända jävla svensk. Förstår ju det att utan pengar kommer vi ingenstans. Om bankerna nu gör pengarna, vad fan är det som bestämmer då? Det är inte skitsvårt. Det där är ett argument som bankdirektörer ofta framför. Det de inte berättar är varför vi ska vara så lyckliga. Därför det så, hör säger han ju... Det är ju bara att vara lycklig för banken går bra. Det är det som är grejen. Alltså. Vi kopplar vår lycka till banken helt enkelt. Går det dåligt för banken så blir vi olyckliga. Det är rätt enkelt. Om banker går med vinst minskar risken för att staten ska behöva rädda dem vid en kris. Fine, visst. Det går ju inte att argumentera emot det. Nej, precis alltså. Det minskar ju faktiskt. Överpriser kan alltså ses som en slags avgift du får betala för att bankerna inte ska dra med sig ekonomin i avgrunden efter huvudlös utlåning. Det där är ju Cervenka i ett nötskal. Det där låter... Vadå för huvudlös jävla utlåning? Vänta. Menar han att de sitter och gissar och försöker då få åt sig så mycket det går, att de inte tar någon hänsyn till att det finns ett tillväxtkrav inbyggt i mekaniken. Alltså att räntan ligger utanpå, kostnaden för räntan ligger ute på det nominellt skapade beloppet vid lånetillfället. Jag tror han fattar det egentligen. Ja. Men sen, det är också som det står här, överpriser kan alltså ses som en slags avgift vi får betala för att banken inte ska dra med sig ekonomin i avgrunden. Det där låter som maffiaverksamhet. Betala men lite grann. Rätt av bara. Ja. Rätt av bara. Betala, annars så sänker vi hela jävla ekonomin.
Jens Henriksson har ett förslag i alla fall. Han kan tänka sig att växla ner uppskörtandet ett snäpp och återbetala en miljard eller sådär till de hårt pressade kunderna. Ja, men och på ett villkor att regeringen tar bort bankskatten som kostar Swedbank ungefär lika mycket. Mm. En Bandidos president hade inte kunnat uttrycka det tydligare eller mer tydligt tror jag det heter faktiskt. Ja, tydligaste, det heter man inte. Mest tydliga tror jag det heter. Ja, det här med Cervenkas komparationsförmåga är ju sådär. Jag tycker mest att det är bankskatten, jag hörde ett annat namn på den, det är ju riskskatten. Ja, just det. Jag menar, vilken jävla risk tar de? Exakt, alltså. Man skapar pengar och ingenting, ja, precis. Ja, vi talar alltså om en bank med marknadens mest missnöjda kunder här som har lagt ner över 300 kontor i Sverige som genom att tvätta pengar åt ryska oligarker fläckar ner Sveriges rykte utomlands som blev ertappade med att i åratal har lurat sina fondkunder och svara med att stämma de som vågade klaga och sist men inte minst en bank som finns kvar tack vare svenska skattebetalares vänlighet att gå i borgen för 2008 där ja. Mm. Han var inte då med 2008 också förresten här. Då var det lite turbulens i den ekonomiska globala världen. Ja, det så var det, ju. Så var det. Jens Henriksson får Swedbanks högt upptrissade vinstmål på 15% att låta som en naturlag. Det är vad som kännetecknar en välskött och professionell bank i Europa, slog han fast. Uttalet framstår som lite märkligt mot bakgrund att Swedbanks största ägare, Sparbankerna, redovisar en avkastning på runt hälften. Ja... Betyder det att de misskötta och oprofessionella? Nja, förra året sparbankerna mest nöjda bankkunder och 2008 kunde de tack vare sina starka finanser rädda Swedbank genom att skjuta till mer pengar alltså. Mm. Sen 2019 heter Swedbanks styrelseordförande Göran Persson alltså. Här ska ställas rent, förklarar han. Ja. Han skulle gå till botten. Ja, förklarar han i samband med tillträdet. Arrogansen på direktionsvåningen verkar han dock inte helt ha vädrat ut. Det kan bli dyrt. Eller som Göran Persson själv konstaterade i ett tal på Swedbanks stämma i fjol. Det finns inget som är så farligt att förlora som anseende. Det tar tid att bygga upp. Det kan förloras i några slarviga formuleringar, vara borta på grund av några medarbetares klantiga tilltag. Kloka ord alltså. Ja, kloka ord, men det stämmer ju. Det är ju sant. Det gör det. Alltså, så är det ju. Ja, det är, fantastiskt helt enkelt. Ja, och som sagt det här med stagflation och sådär, är det något, på något vis svårt alltså? Ja. Nu vet inte jag om jag tycker alltså. Ja, men jag tyckte det var så. En rekordhög inflation samtidigt som ekonomin minskar. Jag vet inte. Den här, det är bara det att en rekordhög inflation, den är ju i den finansiella delen, den icke-produktiva delen av den så här, realvärdeförädlande delen av ekonomin. Där rinner ju ur, där är det deflation. Så den stagnationen i realekonomin, alltså den är deflationsbaserad. Rinner ut pengar därifrån. De pengarna rinner in i den finansiella delen på grund av att som, räntekostnaderna växer av någon konstig anledning. Som inflateras. Alltså. Mm. Så då finansiella tillgångspriser de så här. Och sen har man då fallande ekonomisk verksamhet i realekonomin. Alltså. Den stagnerar. Den stagnerar då. Mm. Och det här verkar jättekonstigt. Vad kommer efter det då? Den här utvecklingen? Efter stagflation kommer... Ja, då kommer det haveri. Puff! Det brukar man kunna säga så här. Det är när bankerna blir tvungna att realisera förlusterna i sina balansräkningar. Mm. För allt det här är ju bara bokföringstricks alltså. Mm. Och sen måste man också säga, alltså nu har det gått så jävla långt. Så i Danmark... Där fick de behålla 100 miljoner felutbetalade energistöd. I Sverige kommer första elstödet här nu och det andra är redan uppe för diskussion och sådär. Mm. Jag vet inte hur mycket mer som behövs innan folk förstår att det är det vi kallar för helikopterpengar. Mm. Och när vi är inne på helikopterpengar, då är det inte långt kvar. Nej. Nu gäller det att hålla liv i övergången. Ja, ja visst. Så är det. Nu är vi inne på helikopterpengar. Ja. Och det är liksom ett säkert tecken på att det funkar inte mycket längre nu. Nej. Så är det. Men alltså, och lära oss skillnaden mellan stagflation och inflation. Och deflation också. För den kan... men som sagt,
Stagflation, det är ju en blandning av stagnation och inflation. Mm. Så är det, alltså stagnera. Mm. Det är en inflation som för med sig stagnering i realekonomin och som vidare deflation. Och det, men det där är också, alltså den här jävla bankprosan och grejer. Om jag bara en sån jävla enkel sak, det där slog mig för länge sedan. Liksom. Om det finns en realekonomi, real betyder verklig. Vad är då de andra ekonomierna? Finansiella. Mindre verkliga i alla fall tydligen. Imaginära. Så, ja visst, absolut. Mystifierande. Ja, det är de absolut. Alltså. Ja. Ja, men liksom... Ja. Ja. Jaha, det där med covid känns ju som helt som det är. Alltså. Och det är ja, vad sa vi egentligen det här med Italien? Hur ja, de hade stort internetbortfall igår. Så hade de, så, ja. Mm. Och det var ju liksom bara, men finns Ericsson där? Ja, det har stort sett aldrig funnits. Mm, Leonardo fanns där också då, samarbetspartner till Ericsson. Ja, också. Mm, hade de någonting med valet att göra, tror jag. Ja, och då, men så ändå inne på det så kan vi ju lika väl glida in i Vatikanstaten också. För den ligger vi också i närheten. Ja, det är ju så. Ja, mm. Satelliter och bla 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 bla. Ja, det finns, så man kan göra ett mys om det också, om man vill. Så är det ju. Ja. Ja. Ja, ja. Och det där vet jag inte om jag tycker var... Ja, det går bra med saneringen i Ukraina. Det går jättebra i Ukraina. Ja, blir det någon kvar eller? Nej. Det lär inte bli många kvar där i ledningen. Nej. Nej, nej, nej. Absolut inte. Och framförallt kommer det bli oerhört få nazister kvar. Ja, det är väl så. Jag tror det. Det tror jag också. Det är veckans stalltips här på måndag. Ja, och den här woke-ismen då. Ja, vad ska man säga? Genderdyrkan alltså. Ja, hela det jävla kittet. Han wow. Genusnarkomanerna. Ja. Mm. Ja, det där verkar konstigt alltså. Varför det är för att det är konstigt? Det är egentligen inte konstigt, det är bara helt idiotiskt. Ja. Det är liksom, det är så jävla förvirrat så det finns ingen... Ja. Det är bara fluff och gungfly alltihop. Ja. Ja, men ärligt, om du springer runt och säger det finns 380 könarna, lägg av. Bara lägg av för fan. Mm. Du får gärna springa runt och tro det om du vill. Men försök inte övertyga mig om att det är... Nej. Mm. Ukraina ställer du krav på Israel, det där kan ju krångla till det då. Det kan det göra. Faktiskt. Mm. Mm. Det kan man ju Netanyahu har dessutom erbjudit sig att medla i konflikten. Mm. Nu tror vi inte att det blir han ändå. Det kan... ja. Men det är klart att det kan... Ja, lite spännande i alla fall. Ja, och jag menar vad fan, ja, alltså, ja, Israel och Netanyahu, han säger det har bara funnits djupa staten. Mm. Och Ukraina då, då har vi nazijudar och grejer. Och, ja. Ja, det är som upplagt. Det är som upplagt för show. Ja, men så alltså. Ja. Så är det faktiskt, rita och berätta. Man vill testa då Israels stöd i det här och engagemanget och, ja... Och han kommer inte få träffa Zelensky heller, den här besökande. Nej. Men det där var lite konstigt, lite fräckt nästan va? Ja, det tycker jag. Ja. Faktiskt. Det är ju en snubbning som... Utrikesminister till och med är han ju. Ja, Israel, inte... ja. Som kommer, okej. Okay. Och får inte, ska inte få träffa... Ja, premiärminister. Nej, president är han. Ja. Ja, jag vet inte. Som nej, då sätt. Kan man också nästan undra lite vad fan ska han det att göra då? Ja, det verkar ju vara Zelensky liksom som är the man där borta. Mm. Alltså. Det verkar ju som så. Aha. Ja, och de har inte skickat någon vapen då så hit. Nej, det har de inte gjort än. Nu vill de ha det. Mm. Ja, de vill ju ha den här Iron Dome. Ja, det vill de den ha. Den vill de ha, bland annat. Jag tror dessutom att jag bara väntar på den. Det kanske kommer den andra veckan. Men jag bara väntar. Mm. Du vet, Zelenska, han vill ha flygplan. Han vill ha stridsvagn. Jag bara väntar. Jag vill ha rymdskepp. Ja. Jag bara väntar på att det ska komma. Jag har väl inte sett hangarfartyg. Så det tror jag de behöver. Ja, men ja, det har de behövt faktiskt. Ja. Kunde de parkerat i Kiev på torget där. Men nu verkar det som att han har kommit på det här med turbinmotorerna. Alltså det kanske är ingen bra grej där på... Ja, de kunde ju som sagt vara kolla på den här svenska då med fasta kanontornet. Ja, precis, så hade de fått reda på det utan då. Men ja, nu vet de ju genom egen erfarenhet. Ja, så de kanske inte blir så bra med Abrams-tanken tanken då. Alltså. Det verkar ju som... inte är så bra faktiskt. Ja. Men igen då, med det sagt, jag är jättedålig. Ja, jag vet inte heller, alltså underhållslinjerna, vi vet ju inte vilka resurser han har, Zelensky, med nej. Underhållstjänsterna så mycket. Det gör vi ju inte. Nej, nej.
Men vi kan nog i alla fall anta att de är liksom, vad ska vi säga, de har ju använt sitt års tid här nu. Det har de gjort. Vilka? Hans underhållslinjer. Underhållslinjer? Underhållslinjer menar jag. Ja, men då har de inte haft något slits. Nu blir det problem när de ska fram de här grejerna som ja, det är de klart. Har. De har inte haft några innan. Nej. Ja, de behöver ju dem nu. De har ju kört ett annat sorts krig. Ja, för grejen. Och nu var de här, och det här var ju liksom bara juniorlag som har krigat för Ukraina nu. Utan de riktiga soldaterna, de har ju liksom suttit och väntat på de här feta grejerna. Så de ska ju inte dödsmörda och inta Ryssland nu alltså. Ja, för det är ju det. Jag vet alltså inte, håller ihop det här verkligen? Nej, alltså det är, om det inte bryter denna vecka i Ukraina, alltså nästa vecka. Då, jag fattar inte ens att de kunnat köra så här länge. Va? Alltså nu är det ju en sjätte, och det här är ju som sista dagen i fönstret då, som man kan säga. Fast då. Jag vet, men det kanske kan väl gå och dra ut kanske några dagar, alltså, men det verkar ju helt otroligt alltså. Det hela några, lite mer skit som på andra sidan så kan man väl säga, det är rätt så rejält pådrag i händelseförloppen också, så det är det ju. Den dramatiken går ju faktiskt inte av för hackare, även om vi sitter och gör oss lustiga då först sådär alltså. Ja, att göra sig lustig över det är ju fan bara ett sätt att hantera det och stå ut helt enkelt. Det är ju inte så man är helt omedveten om att det är en jävla massa människor som både dör och lider. Ja. Det är man ju inte med. Ja, det är speciellt alltså. Jaha, och man fick inte då införa förbud mot vapen för marijuana-användare. Nej, det är alltså det är inte så. Jag ska inte sitta här och pråka liksom, vare sig för det ena land och sådär, men jag för min del har faktiskt aldrig sett en människa bruka cannabis och bli våldsam, vad som är skjutvapen eller annat. Däremot har jag sett massa människor brukar vara dumma huvudfyllan. Och jävlar alltså. Det kan bli riktigt jävla hjärndöd. Ja, men det kan det väl bli. Ja. Det kan ju bli det faktiskt. Ja, men min erfarenhet av cannabis rökare så där, de sitter ofta lugna i ett hörn och flina lite och käka chipsarna liksom. Ja, jag vet inte det med farlighetsgraden där alltså. Men det vet ju en sån som Jonas Artelius alltså. Så det är klart han. Det är därför det blir så här som det ska bli liksom. Och vi på bästa möjliga sätt alltså. Och vi är naturligtvis oerhört tacksamma för att det finns såna människor som liksom det är klart, ta hand om de här svåra frågorna för oss. Ja. Så vi kan tjäna systemet istället. Ja. Som sagt. Det är USA överväger att stoppa Kinas stöd till Irans övervakning. Ja, vadå övervakning? Varför har inte redan gjort det? Jag fattar inte. Nej, det var aldrig. Jättekonstigt alltså. Enligt Wall Street Journal visar kinesisk exportstatistik att försäljningen av avancerad kamerautrustning till Iran har skjutit i höjden sedan september. Iran har sedan september 22 skakats av folkligt vrede efter att 22-åriga Massa Amini, som anklagades för brott mot landets förbud mot att vistas på allmän plats utan slöja, greps av den så kallade moralpolisen och dog i fängsligt förvar. Ja, konstigt alltså. Så det kan bli. Ja. Ja, låter som att det är lite för att vara sant helt enkelt. Det låter lite för att vara sant. Ja. Jo, men så visst. Så kan det vara alltså. Ja, det är de här opinionsbildningsstrategerna. De är ju påfallande ofta tämligen värdelösa. Ja, det verkar så. Ja, visst, absolut. Eller så har de inte det syfte som man kanske. Nej, men det kan ju vara så. Man vet ju inte riktigt där. Ja. Spännande alltså. Jaha. Och som sagt, det där vet inte jag hur det är med mänskliga rättigheter alltså. Mänskliga rättigheter i ett system där det är monetärmekaniken. Jag vet inte det här. Jag tycker hela den politiska teatern börjar se förändra larvet. Det har jag ju alltid tyckt, men nu är det värre än någonsin. Så det är liksom. Vad tror du? Tror du är det den svenska regeringen Kristersson som har det egentliga mandatet att göra någonting här? Nej, jag tror inte det. Jag tror inte heller det. Alltså.
Jag är helt klart inne på att vi har en krigsdelegation. Ja, ett krigskabinett eller? Ja, krigskabinett, kalla vad du vill då. Vilket det nu är. Wicket det nu är. Ja, wicket det är. Nej, men krigsdelegation, ja, står det på Wikipedia. Ja. Det var sådär då. Och den så... Det var ju en jävla konstig sak när de hällde upp den här koranen och hängde upp Erdogan-dockan. Konsekvensen av det blev att Anders Norlén, våran talman... Andreas Norlén. Andreas heter han, just det. Han en resa som han hade ner till Turkiet då, angående NATO och allt det här, blev inställd tack vare detta. Och då är det... Han hade finnarnas talman med sig också. Ja, visst. De är, alltså, talmännen slog han ner och liksom... Jag har aldrig hela mitt liv hört talas om att talmannen åker runt och förhandlar och sådana här saker. Aldrig faktiskt. Nej, men det visar ju sig då att om vi nu har en krigsdelegation, vem är ordförande? Jo, men det är talmannen. Ja. Så, men ja. Igen, med det sagt, så jag vet inte. För de säger ju ingenting, de behöver inte säga det heller. Nej, det varför behöver abolition. De inte det för? Ja, det, varför behöver de inte det? Kan det handla om absolut sekretess? Det kan handla om det, och då fick vi en kungajäveln också. Har du sett på fan? Har du sett, vet du? Han hade någon liten jävla grej jävla... Oj. Och det kan ju alltså då innebära att de övriga 349 i riksdagen och sådär, och de som inte är med i krigsdelegationen, de vet inte heller om att det finns en sån. Nej. För de som är med, de får absolut inte säga någonting. Alltså. Då är det fan swish direkt. Ja. Sådan är lagen. Sådan är lagen, ja. Sen kan man ju diskutera om den ska vara så eller inte. Men det är en annan fråga. Va? Men nu är den sån så. Ja. Men ja, vi får se. Vill jag nog få reda på det. Det var ju också jävla skumt när den där bådankan var i Stockholm och hälsa på liksom. Och kastellflaggan. Och det var ju lustigt. Det hittade vi ju häromkvällen. På tal om kastellet, den här flaggan. Den gick ju inte upp då, 21. Ändå det. Som vi uppmärksammade. Nej, det var väl det. Jag tog upp det där att det, vid något annat tillfälle. Ja, det visade sig att 2008. Så gick det inte. Vad var det som hände nu 2008? Det var den där som vi pratade om nyss, va? Ja, enligt en artikel jag läste om det så berodde det på att flaggstången och linerna var sönder. Jag tror flaggstången var väldigt trasig. Jag tappade och så mipplar den ihop. Ja. Ja, men då var det finanskris där, ja. Ja, exakt. Då var vi inne på nyss där. Mm. Mm. Och detta var, nu kommer jag inte ihåg, det var i september eller någonting, när ja, det var, flaggan det var, gick upp. Ja, precis. Alltså. För att då var linorna. Det var liksom lite samtidigt där på en konstigt vis. Alltså. Mm. Men jag vet liksom inte vad man ska... Nej. Men man kan ju säga i alla fall på den tiden 2008 en sån sak, var det en signalering, en signal eller något slag, så var det inte till svenska folket. Det är helt jävla säkert. Nej, inte på den tiden. Nej. Det var alldeles för tidigt. Men jag kan mycket väl tänka mig att det var signalering av något slag. Det kan mycket väl tänka mig. Det kan jag också. Du, allvarligt talat. Kalkuttiskt. Ja. Ja. Man kan väl säga utan Sundsvall så blir allting norr om det. Nu blir de utan knark. Och det verkar nu. Ja, verkar som alla andra blir det också snart. Ja, jo då. Sundsvall har nämligen blivit ett transitcenter för transport av narkotika till Norrland, Finland och Norge. Mm. Det säger Robert S. Söman. Robert Söman kanske. Underrättelsechef vid polis. Region Nord. Trafiken går via Jämtland till Norge och via Haparanda till Finland, säger han till Sundsvalls tidning. Och det visar sig nu att avloppsvattnet i Bräcke just nu. Bräcke? Ja. Jag trodde att han skulle säga Gävle eller någonting. Nej. Det här är en annan grej som jag har inte berättat det för det var idag. Alltså. Okej. Okay. Det visar sig att och du Bräcke, alltså, nu snackar vi. När framljusen på bilen åker in i stan så där liksom. Ja. Ja, precis alltså. Du får slå av elljuset när du kör in i samhället, alltså bländar du hela samhället. Ja. Precis alltså. Mm. Där har man i alla fall ett ohemult högt mätvärde på amfetamin alltså, och det var väl då... det är mer tjack i avloppsvattnet än avlopp liksom. Ja, men nästan om det var alltså man hade 100 doser per 1000 personer. Det är hyfsat jävla mycket det. Ja, men sådär. Ja, så. Det får man ju säga. Man säger väl att det kan verka tråkigt i Bräcke. Jag tycker det verkar kul. De verkar vara skedskoj. Men man, inte ens gått för det. Trafiken går alltså via Jämtland till Norge och via Haparanda
till Finland, säger han då till Sundsvalls Tidningar. Och det var lite på, vi snackade lite grann om det där igår, jag och Martin där med Bräcke och den här vägen där och ja, det här med Gällöberget då. Som de gröpte ur och gjorde vapenfabriker och sådär. Det verkar ju ha varit så. Och det var ju så att säga, redan på gamla goda tiden så körde man ju, vad är det, man hade en omlastningsstation av en anledning antar jag. Typ sådär. Det att man inte ville anta. Upptäcka att det var olika saker. Men det var ju inte sånt där centralt viktigt skit som narkotika, utan det var ju bara tungt vatten. Och jag undrar om inte grävde ner ett radioaktivt avfall där också förresten där på Ljungaverks. Det är som en liten halvö den här jävla superfosfatfabriken. Och någon är nära mig den som jag känner sådär som är mycket för att titta på blommor och fåglar och naturen va. Han gör gällande, här grävs ner många saker som inte normalt sett finns i naturen. Det är liksom inte delar av de här habitaten eller sådär konstiga termer som man slänger sig med. Det finns nog för en del skumma saker. Ja, så det har varit liksom i ropet med smuggling där också förut på något vis. Alltså. Och inte skulle de väl göra så, tror jag i alla fall, att de körde grejerna till exempel Trondheim. Och sen körde det baklänges istället då. Det verkar ju krångligt, varför ska man göra det? Ja, jag vet inte. Sådär alltså. Ja. Nej, igen, alltså det är som det är och ja, det är mycket historia som kommer. Ja, men tullarna på den svenska ostkusten, de är ju magnifikt starka och stora, det vet ju du. Det är ju rena försvarsfortifikationer. Ja, det är ju. Visst med allt när man kom till ostkusten, men båten gällde var beredd, vet du. Nu blev man fan överfallen av tullarna. Alltså. Såg du en enda tullare där någon gång? På östkusten, nej. Det tror jag faktiskt aldrig. Nu var jag inte... Karlshamn ligger på... Karlshamn hade vi tullen ombord. Göteborg hade svart en gänget ombord några gånger. Så jag har haft tullen ombord på båtar i Sverige. Så, men de är fan aldrig på östkusten, tror jag inte. Nej. Faktiskt. Nej, men nu har de ju lovat att införa tull i Söderhamn i alla fall. Ja, men det var... För då hade de ju mest då... Ja, det var ett tag var de väldigt... Ja. Pikt avloppsvatten. Och de skulle ju sätta igång den i Gävle också faktiskt, tullen. Ja, det är ju lovande alltså. Och flera källor har kopplat våldsvågen i Stockholm till en kamp om narkotikamarknaden i Sundsvall. Tänk vad det går ihop sig. Mm. Ja, det är kurdiska rävar och... En variant man skulle kunna göra faktiskt, det är som Portugal. Ja, det kunde man göra också. Avkriminalisera skiten. Ja, det skulle man göra. Ja. Men det går ju inte, han Nils Bejerot va, tror han heter. Jag får vänta att han dör då. Han är död redan. Han är död, men då sa du, legaliserar vi nu då. Han har en dotter som skriver sina diagnoser. Ja, han har två döttrar. Ja, det har han. Den ena skriver diagnoser. Han dog ju. Ja, nyligen häktades i alla fall 7 personer i Sundsvall för grova vapen- och narkotikabrott och förberedelse till mord. Det var liksom förberedelsebrott, så de måste ha varit lite geofensade de där. Kan man nog utgå ifrån. Ja, men det känns så. Faktiskt. Det gör det ju. Så är det. Ja, det har nog varit mycket geofänsning ganska många år nu. Ja, det har nog varit det faktiskt. Jag tror... Det kom bland annat. Jag vet inte om han varit den när de har gått förbi. Men det har nu geofänsar de för fan noshörningar till ja, men det... de här. Right. Ja, just det. Det den liksom... kanske inte har varit. Nej, det är nog inte det. Men jag sållar lite här. Alltså, jag tycker det... Ja. Och det här med Trump då och spionballongerna. Ja. Jag vet inte. Nej, alltså de här ballonghistorierna. Jag vet inte, vad fan ska man ens säga om det? Den var stor som Globen alltså. Ja, det var ju lite kul tyckte jag när du bildgooglade den här kinesiska spionballongen och fick upp just en bild på Globen. Men jag vet inte vad det kom sig för. Det måste vara Åhis som inte lärt sig riktigt det. Ja, men lite så. Ja, jag vet inte. Ja. Det är lite lustigt som sagt vad det är. Det. Ja, alltså, och Trump då, han... Ja, jag vet inte. Nej, och sen med Trump, det kom ju ganska omgående då uppgifter direkt. Och liksom, det har inte hänt förut. När Trump var president då hade vi 3 sådana ballonger som kom över. Ja. Och det dementerades direkt, både av Trump själv naturligtvis då, men även Ratcliffe då. Ja. Och då finns ju inte kvar så här. Och då undrar man,
Varför försökte de ens? Ja, kan man fråga sig. Det kan man fråga. De måste ha vetat att det är... Det är ju precis som när Bojo säger att Putin hotar mig med en missil. Varför säger han det? Han vet att Putin kommer säga att han inte alls det. Och både han och Putin vet att telefonsamtalet är inspelat av de bägge två. Ja, ja. Ja, konstigt alltså. Mm. Ja. Det kan vara för att folk ska bara fundera lite. Men John Bolton har aldrig talat om några spionballonger. Nej. Jag vet inte. Bolton blev uppringd av de här ryska praxterna. Han är rolig med sina kollegor i Blocks. Jag gillar han med sin jävla mustasch. Han går där och bara säger helt vansinniga saker liksom. Springer runt med kollegieblock och Jag tyckte han var jävla kass innan Trump, det måste jag säga. För han, man kände ju till att jag alltid tyckte att det där är en riktig blodåre rätt då. Men nu är han ju riktigt rolig. Och kinesiska ambassaderna publicerar en lista över stater som bombades av USA efter andra världskriget. Det är alltså närmare 30 nationer. En bra skit över 20 i alla Men sen, det blir ju också lite fel när man säger USA och bombar. Nej, inte USA. Ser jag fel här nu, men är det någon som heter PM Nilsson? Som han är med ofta. Det är inte den PM Nilsson. Har du kollat? Ja, för fan sen. Jag tänkte, vad fan? Har du aldrig sett han förut? Nej. Ja, fan. Jo, han är inne och kommenterar ibland en PM Nilsson. Ja. Absolut. Men igen, som sagt, var det med, och det blir ju alltid snett hela tiden så fort de pratar om länder och sådär, men liksom den djupa staten. Ja, nej, men det är det verkligen. Det är det som är det. Ja, men, det är som det är alltså. Och vad ska vi säga mer då i det här nu? Det här med regleringen av älvarna. Ja. Energin. Ja, vad det gäller älvarna, så jag menar, hur svårt ska det vara för stängt tillflödet eller kraftigt begränsa tillflödet i Dinnanhav i 100 år och se det dö? Ja. Är det svårt att förstå? Varför har ingen enda miljömupp någonsin, jag har aldrig hört någon säga så, komma med det liksom. Nej. Det kan vara det. Hur svårt var det att räkna ut? Ja. Det kan man ju det verkar med. Jättekonstigt alltså. Ja. Och det här med Mello där. Det är då fan att man inte kommer undan den jävla skiten. Men är det folkupplysning så är det ju. Och det är väl som Aftonbladet skriver. Men, det händer den här grejen då. De körde ut han där och så. Och det är så uppenbart fejk och alltihop och påhittat. Så till och med Aftonbladet skriver nu liksom, fan, kan vi lita på SVT? Ja. Men om de gör så med Mello, det mest heliga i Sverige. När SVT börjar fejka nyheter i sitt allra största tv-program påverkas trovärdighet inte bara för Mello utan för hela SVT och public service. Pinsamt amatörmässigt, skriver Aftonbladet Tobbe Ek. Mm. Ja. Och det kan man hålla med. Det är väl det som är problemet, va? Vadå? Det är ett enda ord som är fel här, alltså. Det står ju börjar fejka. Och det står när SVT fejkar hade du kunnat skriva. Ja, sådär. Men det verkar precis som att det vore början. Då. Ja, visst. Men det är det som ska fram här nu. Är jo, det jo, början, jo, alltså. Så, alltså. Amatörmässigt är det ju. Du har varit amatörmässigt hela tiden. Ja. Men nu är det givet liksom... de har hållit på tidigare, men det vet vi ju inte. Nej, det vet vi inte. Det här var första gången. Kan vara så. Det är inte alls ägnat att skapa tanken att vad fan kan de ha gjort det här tidigare? Nej, men vad fan, det står ju på deras hemsida. De är oberoende. Seriösa oberoende journalistik eller sådär. Oberoende. Och därför har de också då journalister som står liksom i USA och säger det här kan påverka våra chanser för vår vän Joe Biden. Ja. Det är fan neutralt oberoende det. Ja, det är. Ja. Det är jävligt oberoende. Nu kommer jag inte ihåg vad den rapporten heter, men han är ju med ofta liksom. Jag har den bilden på skärmen med textrampen. Sen när man bara, va? Ja. Jag vet inte, det är vår konstigt. Vår vän alltså. Joe Biden. Ja. Och bankerna går bra också. Det är också konstigt. De gör ju det. Ja. De gör ju det. Jag vet inte vad man... Ja, de här bankerna. Så det, som sagt, jag tror vi har pratat rätt mycket om det. Ja, du har sagt en del. Jag har ju sagt inte så mycket. Jag känner att jag... Nej, vi kan bara hoppa upp. De som tittar...
fatta på det här och inte förstå, är med på att de systemet... De kommer inte förstå någonting annat. Nej. Heller. Så det är liksom ingen... Så det, nej, vi ska inte slösa eran tid, det tänker jag prata om. Det nej, nu har, jag känner mig lite skyldig till den tårögda leda ni upplever varje gång ni hör talas om en diskussion i de här sammanhangen. Mm. Det här är så intellektuellt avklarat och dött. Mm. Så det liknar fan ingenting alltså. Det är bara så. Ja, ja, tyvärr är det inte allmängods än, men det kommer, Vi kommer dit också. Ja, ja absolut. Alltså. Det är mer allmängods nu än någonsin tidigare. Ja, jävlar vilka stjärnor kan man väl säga då. Lite sammanfattningsvis som herr Gyller gjorde här då mm. i den saken. Och ABBs affärer skjuter i höjden när elpriserna skenar. Fantastiskt. Toppen. ABB. Mm. Krisens vinnare. Ja, precis, de och elbolagen, alltså, ja. De är ju lite elbolagiga kan man väl säga. Kan man säga, kan man väl säga. Mm. Faktiskt. Och jag vet inte, det där ballongjippot alltså. Ah, jävla ja. Barnkalas. Det är barnkalas om man ballonger på. Ja, så ja, är det. Så är det. Ja. Och när Svinotto... Svinottan, nej men ja. Nej, när Svin-Erik får posta en bild på sin kamin som brinner så fint. Ja. Och skriva att elprisutvecklingen har lett till att denna värmekälla inte bara är mysig och behaglig. Ja. Där sitter han, ja. Där sitter han, ja. Mm. Svin-Erik. Ja. Jag är inte helt säker på att han egentligen har lust att posta det här, men det gjorde han ändå. Det var bra, alltså. Mm. Ja, faktiskt. Snart inför man energiskatt på vid, var det en som skrev det så. Det ro, jag eldar lite med ved hemma ibland. Jag har en spis hemma, jag köpte ved i år. Mm. En kubik i en sån här stor kar då, liksom en kubik i klubben och klar så. 1000 spänn. Sist jag köpte ved, det var förra året. Jag köpte inget förra året, utan det var förra året. Då kostade en sån kubik 350. Ungefär har jag för mig. Och alltså det finns ingen möjlighet att förklara den prisökningen med ökad omkostnad för de som säljer veden. Det gör det inte. Nej. Och de här som säljer den här veden, de klagar så in i helvete på, ja inte bara elbolagen, men allihopa, att de tar så jävla mycket de bara kan. Mm. Och så gör de exakt likadant själva. Där har vi ett stort problem. Mm. De ser inte bjälken i sitt eget öga som står i Bibeln, va? Jävla svin, han ska bara ta så mycket, kostar mycket, kostar det 1000. Ja, mm. Varför då? Har du haft sån omkostnad med alla andra så 1000? Ja, ja visst. Mm. Mm. Då är det så. Hade du kunnat ta 1500 så har du gjort det, eller hur? Ja. Mm. Det är svensk. Ja. Nu blir det noshörningar. Nej, noshörningarna. Mm. De geofensar. Man geofensar noshörningar i Afrika och snart i Indien. Alltså. Ja. Där finns det ju inte noshörningar. Men... I Indien finns det noshörningar. Ja. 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 Elefanter och noshörningar har de i Indien också. Indiska noshörningar. Fast de är jävligt de var utrotningshotade när jag var görliten. Jag var görintresserad och allt sånt där. Så indiska noshörningar finns då. Och de, precis som elefanterna, så är de lite mindre då. Aha. Sen finns det lite olika sorter i Afrika. Det hade jag aldrig gissat. Jo, för fan. Och de är tydligen nej, inte det helt... Hade jag inte. Jo, det hade du. Ja. Eftersom det är bara ja eller nej så gissar vi första gången så gissar det ett andra. Okay. Men i alla fall, det här med finansiering av... Postkodstiftelsen givetvis. Alltså. Mm. Dessutom kräver sensorerna uppkoppling mot nätet för att kunna rapportera till vakternas telefoner. Och därför har Smart Savannas samarbetat med telekomföretaget Airtel som rest många mobilsignaltorn i parkerna. Och söker man på Airtel och Ericsson så får man inte en enda träff. Ja, vad hittar man väl där? Ja. Vad symboliserar en noshörning? En grå noshörning symboliserar ett stort och svårhanterligt fenomen som vi känt till sedan länge och som rört sig mot oss men som vi ändå inte lyckats hantera. Då. Mm, mm. Ja, det var ju konstigt. Alltså. Och det är det första, sen ska vi transformera den här noshörningen till en elefant så vi kan stycka upp den i lagom delar och servera den till folk också. Liksom. Det, vi har en bit kvar troligtvis. Det är troligtvis så i alla fall. Ja, faktiskt. Ja. Som sagt. Men vi får väl se vad de mäter in på det här helt enkelt. Mm. Det vill jag. Så är det. Och ja. Same Egypten och kyrkan. Och ja. Han disputerade det där. Mm. Jag vet inte.
Lite larvigt kanske det här nu. Ja, det är också lite... Alltså, du vinner på det här med religionen och Koranen och, och liksom hålla på med det där utan att prata om den djupa staten och underrättelsetjänsterna. Jag vet inte om det liksom känns jävla inte det liksom, menlöst. Ja, det är liksom bara... Det känns lite väl barnsligt nu. Alltså. Ja, det är sant. Det blir sant. Det blir... Men man kan ju ta en analogi så där. Vi körde lite om så här med... alltså säga... Det militära, den kinetiska militära verksamheten då, i början av, men vad tar man först då? Man tar ju tömmer lite fängelser så låter man, sen grabbarna in för att komma ut här, man måste göra det här först då. Mm. Ja, och är det så att du sköter det här på det sätt som är, ja, då får du liksom, då är du välkommen tillbaka, annars är du, då stannar du där, det här gör du själv liksom. Mm. Ja, och rätt många kommer ju välja det där då. Mm. Och så att säga som vad ska man säga, garant för legitimiteten i avtalet, så har man ju ett par kulsprutor där stående ifall de väljer att gå till fel. Lite övertalning sådär. Sådär. Det är liksom inget förstärkning av avtalet. Så, och så har det alltid fungerat dessutom, så det är inte mer med det. Och att ur det perspektivet då, när de står, nu gnölar de ju över att de är så jävla kalla med människoliv, men som vi sa tidigare här, men de är människor som är benägna då eller beredda att mot betalning döda andra människor, och hur ska vi behandla dem då? Ja, visst. Vilken respekt ska de ha? De kan inte gärna gnälla för det sen också, att de blir dödade. Mm. Det finns ju inte på en karta ens. Nej. Ja, men de måste ju ändå förstå liksom att på de villkoren så kan det nog hända att de människorna som de är satta där för att ta betalt för att döda kan kämpa tillbaks. Ja, men lite så. Motsätta sig den här idén helt enkelt. Och eftersom de väljer att göra de här grejerna, ja, då så. Ja. Fine. Ja. Men om man nu är så pass beräknande och förslagen och klarsynt då i det här. Du vet inte jag liksom om det är seriöst att börja gaffla om muslimska brödraskapet, same Egyptson och tralalalala liksom. Det känns ju helt idiotiskt. Det luktar papperskuliss. Ja. Ja, liksom. Blöt papperskuliss dessutom liksom. Den håller inte längre, den trasar sönder. Det är så skitnödigt så det liknar ingenting alltså. Men samtidigt så det måste ju till, för det måste ju hanteras. Nu, det är en del av hela kittet, så det måste ju hanteras. Så det är ju därför liksom. Men som sagt, det är inte värt att lägga så mycket tid som Björn Söder gör liksom. Nej, men typ. Eller alltså. Ja, Paludan. Eller, ja. Det är det. Och Bill Maher där då. Som... Uh-huh. Det är ju han bra. Ja. Det gör han faktiskt. Och vi har ju varit på då tidigare några gånger. Flaggat för att han... Han kan nog faktiskt. Ja, och det kan han nog faktiskt. Det har han gjort nu. Ja. Rätt då. Så är det bara. Ja. Och som sagt. Och bra det. Som sagt, Kinas ballong över USA, därför skjuts den inte ner alltså. Mm. Googlade lite på kinesiska ballongen och uppkom i Globen då. Ja, det var ju det. Ja, det var gårdagens galvis. Ja, därför skjuts den inte ner, ja. Jag vet ju inte. Ja, det där var ju lite lustigt, för det läste jag någonstans också. Biden har ju gått ut. Måste du slamma med din snusdosa på bordet hela tiden? Ja, det får dölja ditt kurrande mage. Alltså, rosande, jag kör det. Ja. Så Biden har ju gått ut och sagt att han sa att skjut ner den för fan. Men att militären overruled him. Och tyckte att man skulle vänta. Men just det, så ja. Ja, visst. Mm. Och grejen är ju som säger att alltså, om Biden är högste befälhavare... Så ska militären bara göra vad han säger. De kan komma med ett råd och säga, men har du tänkt på det här? Men då säger bara, ja, men skit i det, nu säger jag att vi gör så här. Så ska de göra det i så fall. Men enligt Biden själv så blev han overruled. Och om han blev overruled, då bestämmer inte han. Men då känns han inte som han är över. Nej. Det känns inte så faktiskt. Det gör det inte. Men han kanske bara var lite dement och oförsiktig med orden. Så jag vet det också. Inte heller. Alltså. Nej. Det är inte lätt att veta. Det. Ja, det här svenska konsulatet då. Mm. Mm. Jag vet inte. Planerat dåd mot svensk konsulat. Ja, kommer du ihåg den? Nej, jag tror inte jag läste den. Vad var det för svensk konsulat, tror du? Det är Turkiet. Ja, det var det. Ja, det är nere i Turkiet. De grep bland 15 stycken i Turkiet som hade planerat. Och polis. Ja. Ja, det är väl ISIS-gubbar som Eriksson har betalt förmodligen. Mm. Det var ju där de sa det. De uppgavs ju ha kopplingar till IS. Ja. Ja.
Ja, ja, det står det. Ja, just det. Ja, just det. Det var ja. Så, ja. Då var det, okej. Okay. Ja. Se det, ja. Ja. Ja, men det är ju jättebra när Ericsson finansierar människor som sen planerar attentat emot svenska ambassader runt om i världen. Ja, visst. Det blir bara bättre. Inte det liksom... Nej, jag vet inte om det säger någonting sådär, men... Det är kanske okej att göra det. Det säger väl vad det säger till den det talar. Men det måste ju, befolkningen måste i alla fall uppfatta det som att det inte är särskilt lämpligt. Jag är en del av befolkningen, vare sig jag vill eller inte. Och jag tycker inte det är lämpligt. Det, nej, så är det. Sen får alla andra svara för sig själva. Va? Men jag tror du håller med mig. Ja, jag tror. Ja, då är vi två i alla fall. Det är två här. Det är inte så många kvar så här. Nej, precis. Det är väl det. Det är väl det. Ja, den där var ju bra, Marcus Löpp liksom, det är ju... Ja. Ja, från 1971, Världsbanken, de konstaterar liksom att telekomgrejen, det är det centrala nervsystemet. Ja. Och det har inte ändrats sedan dess, det är, så är det. Det är fortfarande, det är 51 år sedan. Som överför information och kommandon mellan deras olika delar. Utan dessa faciliteter skulle många dimensioner ha blivit i en sammanhängande samhälle, särskilt regering och ekonomisk verksamhet, inte kunna fungera effektivt om alls. Alltså. Överallt där offentliga telekommunikationstjänster av adekvat. Ja, jag vet. Kvalitet och tillförlitlighet inte finns. Finns en utbredd användning av kommunikationssystem som byggts av företag eller statliga enheter för eget bruk. Dessa privata länkar är inte bara mycket dyrare än offentliga system. De är också bara ett partiellt substitut eftersom de inte ger tillgång till det bredare samhället som normalt skulle vara kopplat till ett väl fungerande offentligt system. Begränsningar av tillgången till sådana privata system innebär allvarliga begränsningar för effektivitet och tillväxt i de osammanhängande delarna av ekonomin. Och jag vet inte om vi har tjatat om det här någon gång faktiskt, att det här borde vara offentligt. Men det kanske kommer så småningom 300 år eller sådär kanske. Ja, telekommunikation omfattar nu ett antal tjänster och faciliteter för överföring av skrivna meddelanden, röstkommunikation och en mängd andra kommunikationssätt såsom tv- och radioprogramdata och faxöverföring, distansmätning och telekommandoapplikationer. Telekommunikationsenheter tillhandahåller telefon, telegraf, telex och datafaciliteter till allmänheten, vilket ger kundservice för röst och skriftlig kommunikation. Dessutom hyr dessa enheter telekommunikationsanläggningar för privat bruk för att möta en mängd olika behov. Alla de här anläggningarna har en gemensam egenskap då de använder samma metod för överföring till en punkt, från en punkt till en annan. Av dessa är den allmänna telefontjänsten den mest betydande i frågan om storlek och täckning och utgör den grundläggande telekommunikationsanläggningen. Alla andra härrör från relativt små tillägg av utrustning för att omvandla telefonnätet till andra typer av kommunikationsbehov. 184 länder är det här då i numera. Utav cirka 200. Ja, men det är väl kanske inte så viktigt. Nej, en liten detalj bara. Och ryska anklagelser om att det här med USA-lab bedrev HIV-forskning på ukrainska soldater. Och det är, ja, det är Rysslands försvarsdepartement alltså. Mm. Så jag tror inte de säger saker och ting utan på fötterna. Nej, men det känns ju som att det är... Det tror jag faktiskt inte. Ja. Men å andra sidan så är det ett ryskt troll också så. Ja, men det, så är det ju. Ja. Men det går ju över det också. Det lite, alltså. Ja, det är konstigt alltså. Ja, det var inte så länge sedan jag var nazist och förintelseförnekare och fan. Alltså. Man uppger att syftet ska ha varit att skapa biologiska vapen och testa dem på befolkningar längs den ryska gränsen. Alltså. Mm. Generallöjtnant Igor Kirillov, befälhavare för Rysslands nukleära och biologiska och kemiska försvarsstyrkor, visade upp dokument på ukrainska som man påstår refererar till studier om HIV-infektioner. Dessa ska påbörjas 2019 och riktas mot grupper som soldater, fångar, missbrukare samt andra patienter med hög smittorisk. Alltså. Och enligt den ryska militären då, enligt Kirillov då, så har den ryska militären kommit över då över 20 000 dokument som handlar om bioprogrammen i Ukraina och även intervjuat ögonvittnen och deltagare. Och då, men då undrar jag lite grann, okej, om han nu säger det, varför säger inte USA bara rätt upp det? Okej, fram med dem då. Ja. Så får jag tala om för dig varför du har fel i dina slutsatser. Ja. Ja? Mm.
Det hade varit det bästa sättet. Annars stämmer ju det han säger. Mm. Det är ju så. Bara, om någon hade kommit med de anklagelserna mot mig och de inte stämde, då har jag tagit det rätt och bara visat varför de inte gör det. Ja. Men varför gör inte USA då? Skor då? Nej, jag vet inte vad det kan bli. Och andra sidan, det är ju svårt för USA att göra det när Victoria Nuland har suttit liksom och erkänt på utfrågningar att vi finansierar en jävla massa biolar. Ja. Det är fan bara Bert Sundström, getot-experten på SVT, som inte vet om det. Ja, kanske inte heller Tedros alltså. Tedros, jag vet inte fan alltså. Han ska i alla fall... Undrar om inte det är en skådespelare där, vet du. Det tror jag också, precis. Ja. Det tror och därför går han ut med att man ska ha då liksom... Ja, det här med felinformation och desinformation och sådär. Ska man göra då någonting åt det? Ja, men alltså, han ligger helt rätt i tiden nu med det han gör för folkbildning. Ja. Det är så ungefär som Schwabben faktiskt. Ja. På, det, han, på sätt och vis. Va? Ja, Tedros kanske får tjacka en sån här rymdshoot. Det är det. Schwabben kanske bjuder in han till sin galaktiska råd. Så, ja. Så kan det vara. Ja, men med Gates och Musk och åka till Mars liksom. Ja, jag tycker alltså, när Bill Gates går ut och säger att Elon Musk är ingen riktig filantrop, för han lägger inte sin förmögenhet på att övertala folk att massvaccinera sig, då är inte jag säker på att Bill Gates verkligen tycker det. Eller ens kom på att han skulle säga det själv. Och det känns för jävla surt att behöva sitta och älta det. Ja, visst. Ja, så är det. Men samtidigt så är det ju fan, det är ju bara det som det är, så då får man göra det. Ja, då får vi göra det då. Ja, men du var fan van vid älta. Du har ältat monetärmekanik i decennier, din stackare. Ja. Allt är en konspiration, ja. Kent Werner. Jag håller med Kent. Ja. Allt är en konspiration. Får det då vara en ballong? Mm. En informationsballong. Man vet ju inte helt enkelt. Polis sprängde app. 42. Ja. De lyckades knäcka den, kryptera appen Exclu Messenger, rapporterar AFP. Jag vet inte. Ja, de slår ju till. De har 79 adresser i Belgien, Nederländerna och Tyskland. Och grejen är att den här operationen startades 2020. Det är 2023 nu alltså. Ja, det är 2023 nu. Och grejen är, man kan väl säga, hade jag varit inblandad... Så då kan man säga att det var ju lite förberedelsetid om det var tillslag nu då. Ja, men så är det ju. De har ju kollat idag. Men man kan säga som säger också att hade jag varit inblandad i den här kalabaliken som nu är då mellan Stockholm och Sundsvall, narkotikatrafiken där, allt det, då hade jag blivit jävligt nervös när jag läste sånt här. Ja, det är ju där liksom att... Hur länge har de varit? Jajamän. Och jag menar, det är ju inte första artikeln om det här heller nu när de spränger appar. Och, nej, det har varit några sådana nu på den här tiden. Mm. Jag menar, hade jag hållit på med sånt så hade jag varit... Nej, jag hade slutat. Jag hade lagt jävla ner tjur, nu. Jävla tjurigt att upptäcka då liksom. Ja, det är klart att det är. Ja. Det är klart det. Den första tanken blir ju och sen, själv hur sen, länge har jag hållit på. Ja, men så säger man samma fan också. De har varit i farten för fan sedan 8, det säger de ju själva här. Mm. Ja, med alla möjliga varianter här alltså. Fan 8 liksom. Fan kom varje för telefon då liksom. Ja, när började de här? När kom de här smartphones? Ja, jajamän. Bara där liksom. Jo, det är många nu som får tänka bakåt faktiskt och svettas. Det tror jag. Men så tror jag faktiskt absolut. Man kan säga att det är utan övrigt. Och här är, och till alla är liksom, men vad roligt för fler. Mitt hjärta blöder. Ja, det gör ju det. Ja. Jättetråkigt alltså. Ja, absolut. Alltså roligt. Mm. USS Independence då, alltså hangarkärna bakom alltså. You are the most beautiful ship in the world. Jag mötte faktiskt ett italienskt skolskepp en gång i Hittanalen. Jag har varit ombord på Amerigo Vespucci. Alltså. Okay. Jag var jävligt imponerad. Alltså. Har de fler sådana italienare? Nej, inte men inte Amerigo Vespucci. Nej, men fler segel. Jo, men det har de säkert. Det har de. Okay. Ja, för jag vet, jag mötte tidigt när jag stack till sjöss då. Någon av de första båtarna, vi gick igenom Kielkanalen. Då mötte vi en italiensk sånt här segel. Åh, jävlar vad vackert det var alltså. Det var fint. Jag var ute på däckarna när vi passerade. Jag vet ju den där alltså. Det var nog hysteriskt mycket folk ombord på den. Ja, men det kan man väl tro. Ja.
Det är ju ändå ett utbildningschef. Liksom. Ja, det var hysteriska mängder människor. Jag har varit på några flera gånger. Fast en gång i Stockholm när jag var liten. Och så med farsan sådär. Det var, ja. Då var ju allting som var när man var liten. Ja, jo, sådär, det är då man väntar sig att helikopter ska börja brinna. Och sånt, ja, men det är olika det där. Så det kan hända. Ja. Så också. Ja, men andra gångerna. Jag tror det var andra gången jag var på den. Det var nog i... Om det var Falmouth eller om det var Lissabon. Det vet jag inte. Lissabon tror jag det var. Det var hon lite... Var hon med att tävla? Ja, hon hade krympt. Hon hade krympt, tror jag. från den dagen du var 6 år till du var... Så det var ju mycket mindre. Det där är ett fenomen jag också känner till. Man liksom, fan, det var större när jag var 5. Men alltså så här otroligt vacker båt alltså. Jag vill minnas precis att jag kommer ihåg alla kanonerna hon hade då sådär. När jag var liten alltså. Ja. Men det var när de var borta när de växte. De var inte där längre. Nej, de var inte kvar längre. Så tokigt. Ja, men jag trodde de tog bort dem för det stod Bofors på dem. Ja, det kan vara det. Ja, det tror jag. Det kan vara. Men det kan ju vara olika sånt här. Jaha. LKAB skär sönder samebyar. Ja. Jag vet inte. Nej. Dilemmat med det här, det är ju liksom att man gör en liten del av befolkningen till... En bromskloss för resten. Ja, det, sådär. Det är alltså. Och med det sagt, så alltså, man ska inte upp där liksom, och störa dem hur som helst. Och så är det också. Nej, liksom. Samtidigt blir det här liksom... du kan inte säga, låta... När man låter samebyarna föra talan i det här då, för det här är samernas rätt. Men den verkligheten är ju den att den andra resten av delen, är det något jävla sameproblem där, skiter väl de i liksom. Det finns. Om det här hade varit någonting som hade berört allmännyttan istället, då hade ju engagemanget hos allmänheten blivit mycket större. Helt plötsligt blir det någon liten marginaliserad grupp som ska ha... Ja, oproportionellt stora rättigheter som folk irriterar sig på istället. De har liksom vänt på det här istället. Och ett sätt att lösa det är naturligtvis, det är ju fan, vi kallar dem för samer och grejer. Vi kallar dem för människor. Men till exempel, ja. Och sen vilka de kläder de vill ha på sig. Eller, de får klä sig hur fan de vill. Och vilka jävla trolltrummor de vill ha. Och det är sex med vilka de vill. Samma, och, liksom. Så länge de inte gör för mycket mot andras vilja. Bara. Ja. Det är liksom det. Bara skadar andra liksom. Det är... Ja. Och Expressen taggar på här nu, de är knarkslussas via Sundsvall norrut. Ja, jag vet inte. Kalkutta, sa det var. Och ja, de här ballongerna, det tror jag vi har... Ja. Vi klarar den delen nu. Ballongerna är som... Ja. Faktiskt. Och ja, sådär. Jag vet inte om Lloyd Brunson speaks about... Trumpetbrorna, precis, ja. Ja, de ska ju spela trumpet nu i högsta domstolen då den 17 februari. Så får det låter se lite kuiskt. Ja, det låter jävligt kuiskt. Det är nätsigt bara. Faktiskt. Och tyskarna, ju, ja, det finns inga bevis för att Ryssland har sprängde Nord Stream faktiskt. Vad de egentligen säger, då måste ju vara någon annan. Och det var inte vi förmodar. Alltså. Ja. Sverige. Ja. Det kan ju vara så alltså. Det kan det definitivt vara. Och president Trump, han säger att han kan avsluta det här. Ja, på 24 timmar liksom. Och då är vi samma tillbaka igen som med ryssarnas papper på biolab och sånt. Om han nu säger så, varför ställer sig, hur ska du göra då? För med, det blir ju så här också. Alltså, väldigt många vill ju inte ha Trump i närheten överhuvudtaget. Det är ju ett gyllene tillfälle att bli av med han i så fall. Ja. Om man säger, om du kan fixa det, hur ska du göra? Sen är ju han passiv. Men å andra sidan, de vågar inte riskera. För om man får chansen att göra det, då blir de aldrig av med. Så är det ju. Tänk så det kan bli. Ja, det verkar ju konstigt alltså. Ja, det är konstigt. Speciellt alltså. Ja, vad tycker du mer, Conny? Sådär.
Jag tycker att uttrycket sanningen gör dig fri är någonting som man kan ta och studera lite grann. Jaha. Ja, faktiskt. Mm. Det första man bör fråga sig då när någon säger så, för det är ett jävla populärt, hur sanningen gör dig fri och många låter bra. Mm. Och det första man var då fri. Ska jag vara fri ifrån någonting eller ska jag bli fri till någonting eller ska jag bli fri inom någonting? Det är det första där och liksom det här med fri. Ur någonting, frihet, på någonting. Ja, liksom man är för låg. Sen, det är lite ordet. Men sen det andra också, det är det viktigaste ordet i hela uttalandet, det är sanningen. Mm. Vad är sanningen för något? Enskilda betraktelsen av verkligheten. Ja, det, alltså, normalfallet det, i alla fall. Ja, det är alltså den bästa definitionen av sanning som jag har hört, så det är liksom den enskilda förståelsen av verkligheten och verkligheten är allt som ett. Liksom. Ja, ja. Och då kommer man ju vidare så här, verkligheten, och då finns det ett annat populärt uttryck när man kör så här, tanken skapar verkligheten. Ja, men det vet jag inte, det skapar sig nog utan tanken. Ja, men som del av verkligheten. Ja, man kan säga så här i så fall, liksom, tanken skapar, ja, det går att säga så definitivt, så här, men varför kan man inte säga så? Ja, det skulle, alltså, om man tänker så här, vad är det mest verkliga som finns? Det absolut verkligaste. Det mest verkliga som finns. Det mest verkliga som finns. Det måste vara det som är nu. Mm. Som alltid har funnits. Mm. Och alltid kommer att vara. Mm. Och det finns bara en sak som stämmer in på dem. Liksom, det är allt som är ett. Mm. Det är liksom, det är verkligheten. Det är yttersta verkligheten. Men sen kan vi naturligtvis prata om tankeskapad. Herregud, hela samhället är en tankeskapad verklighet. Alla de här böckerna som står här så, inte en enda av dem kom till utan att det tänktes först. De är tankar som har manifesterats. Så ja. Visst, tanken skapar verklighet. Jag skulle mer vilja säga att visst, den skapar verklighet, men den påverkar verkligheten. Ja. Och absolut som del av allra, ja, som men, del av helheten. Ja, men som absolut allra mest vad den påverkar. I upplevelsen av verkligheten. Så är det. Så är det, för nu kom vi in på tankar som skapar känslor. Ja. Och känslor är grunden för upplevelsen av hela världen. Ja. Alltså de här jävla New Age-uttrycken och grejer sådär. Alltså det var det de inte, ja, det var, ja, jag är inte helt missnöjd med dem sådär, men många av dem, fan, man kan ta och grunna lite på dem. De låter fluffigt och finigt sådär, men du får fan peta lite på dem också. Och se om de håller eller de bara försvinner. Ja. Ord är viktiga, ord styr tankar. Har jag med någonting som folk, som jag upplever i alla fall, de förväxlar ord med, till exempel sanning och verklighet. Ja, ja. Herre min Gud. Men fan, de springer runt och säger att allt är absolut. Ja, men... Eller nej, vad säger jag? Nu sa vi att allt är relativt, säger folk. Ja. När... Vem som helst förstår för väldigt allt är fort. Absolut. Ja, det är, nej, alla förstår det. Det är antingen allt eller så är det inte allt. Ja. Så det är... ja, men minsta lilla eftertanke på det är liksom allt är relativt. Nej, vänta nu, allt är absolut. Det är precis 180 grader fel och det är en verklighetsbeskrivning. Ja. Men det finns ju hur mycket som helst sånt där alltså. Dessa jävla ord, alltså inte minst inom banktrosan. Och... Men, ja. Ja, men det här är ju fan slut. Det var ju första gången vi pratade om det här på... Men vi har pratat om det där så många år nu så det... jag vet inte ens hur många år det är. Och sen då ett vi träffades. Det skulle jag vilja påstå. Kan vi säga så här, faktiskt. Ja. Har vi pratat om sådana här saker liksom? Men, ja, men nu har vi slutat med det sedan många år. Ja, ja, men vi får nog börja igen. För det här andra, det är ju, nu är det ju sandlåd. Nu är det ballonger och grejer liksom. Jag vet inte om jag pallar längre och pratar. Ja, men om monetärmekaniken är hjärndöd och det är det. Jävlarna, det är så intellektuellt liksom... Ja, när de börjar komma med väderballonger eller vad fan det nu är liksom, och det blir Nej, jag orkar inte. Jag går och fiskar. Jag vet inte. Ja. Hur lång var det egentligen, Morgan Johansson? Kom ihåg det? Var det Martin som sa att han var 61 eller var han sån där? Eller var det inte han? Ja, det var han. Ja, jo, för vi slog på Kristerssons längd. Och han var 1,69 tror jag det stod. Ja, man sa fast. Ja. Och då tänkte jag, för det första tänkte jag, fan, lite konstigt att längden stod på Wikipedia överhuvudtaget. Men då tänkte jag, för jag får slå upp hon vänsterbruden där, vad heter hon? Dagostar. Ja. Så jag slog upp henne också, för hon är kortare till och med än Kristersson. Mm, mm. Det stod ingen längd.
Nej. Gjorde det faktiskt inte. Men då var vi inne på det, men då är det med Erdogan och den där Turkiets längsta man. Ja, ja, ja. Jo, för det var ju det för jag frågade ju Martin där, för han hade ju, då när Kristensson var nere i Turkiet och hälsade på det här, så var det ju bilder då när de stod vid varsitt podium, Erdogan och Kristensson. Kristensson nådde ju knappt. Så jag frågade Martin, för han manipulerade, han hade manipulerat han lite. Och så frågade han, för senare i det klippet som Martin hade gjort, där kommer liksom Erdogan och Kristensson gående då, och det är massa soldater som står där i vakt. Och sen kommer det en bjässe med sån här och marscherar förbi dem i rasch takten, och han är bakom dem, han är 3 gånger så stor som Erdogan till och med. Och det var konstigt. Och då berättade Martin, och det visste jag inte, det var ju Turkiets längste man som de tydligen hade tagit dit och klätt upp i en uniform. Men nej, det är ingen som tänker någonting, det bara blir så här. Och sen är det ju den här liksom, jag menar, Kristensson kan inte dag och stå, ingen kan hjälpa hur lång man är liksom, man är så lång som man är så där, och Lytisk komik är inte charmigt, men samtidigt så, vad fan, det bullas upp också. Ja. Så, men det kan också vara att det kanske bullas upp ändå för att vi som åskådare ska få en chans att visa oss bättre än vad vi kanske är egentligen. Men det är inte så svårt. Vi behöver inte hemfalla åt Lytisk komik allt för mycket kanske. Och sådär, va? Det räcker med lite självrannsakan, tror jag. Så. Mm. På riktigt, det borde så. Fan räcka. Det borde det. Ja, utvecklingspotentialen är fantastisk alltså. Den är väl tilltagen, ja. Ja, men nu tror jag vi ger oss. Ja, inte mig emot. Nej, praktiskt. Så återkommer vi senast på onsdag om det inte händer något roligt speciellt. Ja. Vad tror du nästa stora grej? Nästa stora grej måste fan bli Ryssland som går in liksom. Nu måste det hända något i Ukraina, ja, tycker jag liksom. Tror det också. Ja. Det... Vad fan, de kan ju inte torgföra att de slår ihjäl legoknäktarna. Nej, och liksom slår ut elsus. Och sen gör de inget mer liksom. Det verkar jävligt dumt alltså. Vi får se, som sagt, senast på... Ska vi tacka publiken först? Om vi inte tackar dem för... Jo, men vi gör det en gång till. Patreon. Fördjupningar på karlnorberg.se och följningar av telegramtjänsten, har vi sagt det då? Jag tror inte du gjorde det, men du gjorde det nu, så nu är det klart. Ja. Tack ska ni ha. Det hjärtligaste av alla tack. Ja, vi hörs faktiskt. Senast på onsdag alltså. Hej.